kontoret i bygget och dessutom till hushållen för en befolkning på cirka 1200 personer. Därför fick bolaget dessutom köpa kraft i avsevärd omfattning. Till anläggningarna hörde också den nya kontorsbyggnaden uppförd av betong och tegel som dock inte blev färdig så att den kunde användas under byggnadstiden. Under våra vandringar har vi sett många arbetare, förmän och avdelningschefer. Låt oss också få presentera arbetschefen Almgren till höger och ingenjör Rochelle som svarade för arbetena under jord. Arbetena ovan jord hade däremot civilingenjör Stenör närmast hand om och han diskuterar sina problem inne hos arbetschefen. I huvudkontoret, en ganska anspråkslös byggnad där personalen för den kamerala avdelningen med kassa och bokföring hade sin verksamhet. Där hade också undersökningsavdelningen och mätningsteknikerna sina arbetsrum. Ritningsarkivet och telefonväxeln hade också plats där inne. Var bodde då alla de som var med om att bygga Storfinnforsens kraftverk och som med sina familjer utgjorde sammanlagt cirka 1200 personer? Ja, vi kan först nämna de permanenta bostäderna som personalen för driften av det färdiga kraftverket nu bebor. Redan från början anlade bolaget trevliga små trädgårdar. Jorden bestod av de åkrar och ängar som tillhörde det torpställe kallat Lövströmstorpet som innehades av familjen Rystedt. De bebor fortfarande sin sommarstuga som blivit upprustad. Liksom sina grannar lägger kamrer Menster ner ett intresserat arbete på rabatter och grönsaksodlingar. På tjänstemannamässens veranda väntar föreståndarinnan fröken Brännholm på sin skyddsling Lilla Lasse, av mässens alla gäster betraktad som något av en maskot. Ett stort antal provisoriska bostäder uppfördes också på ett flertal ställen, både inom och utom bolagets ägor. Det var ju ett mycket stort behov av bostäder för alla de som hade sin utkomst av anläggningsarbetet. Även här höll alla sina gräsmattor och planteringar i ett prydligt skick. Mycket genom bolagets medverkan tillkom ett litet handelscentrum omkring torget med en livsmedels- och diverseaffär, Lybrännans NK, en kiosk för de färskaste tidningarna, tobak och snask, precis som överallt annars. Ronnestigs kondis bjöd på gott kaffe och färska bullar. Tur var kunderna noga vid färgurvalet. Ortens Figaro, frisörmästare Lundström, hade många och tacksamma kunder. Bolagets åtgärd att inreda en hypermodern tvättanstalt blev ytterst uppskattad av de anställda och deras fruar. Det var fru Sandström som stod för det hela och hjälpte med råd och dåd. Den var lika oumbärlig som omnibussen som gick i trafik till och från Ulriksfors och Långsele, som man hade det bekvämaste tågförbindelser med. Särskilt intresse väckte de bussar som medförde den efterlängtade posten. Posten, ja. Man hade en egen poststation där lilla Lasse fått förtroendet att högst egenhändigt inköpa ett 25-öres frimärke, ett högtidligt ögonblick i en mycket ung mans liv. Men så långt som till att börja skolan har inte lilla Lasse hunnit. Det var nog hans sorg, för där fanns så många av hans trevliga kamrater. Den här tösen till exempel, som gör sig lika stor möda med munnen som med saxen. Ju äldre man blir, desto mer krävande blir uppgifterna. Men roligt är det i skolan med sina stora utrymmen, där folkskollärare Oskarsson ser ut att trivas ypperligt tillsammans med sina elever. Men nu går matsignalen och genast kommer en lavin av barn. Hur trevligt det än är under lektionerna så ger matsignalen tecken till något ännu bättre, skolfrukosten. Men ordning och reda är perfekt. Forsgårdens bio, den är bestämt någonting ännu roligare. Om man har pengar och får gå på bio för pappa och mamma förstås. Tiden har gått och kraftverksbygget med allt vad där tillhörer har blivit så pass klart
att man kan börja med att samla vatten uppströms om dammen. Det tar lång tid att få vattnet att stiga, för den nya sjön kommer att bli stor, inte mindre än 3 mil lång. Och man kan ju inte helt sonika stänga av älven. Därför får man passa på och fylla under vår- och höstfloderna när det nu blev någon. Men vattnet kom och dammens undre delar doldes av vattenytan på den nya vackra sjön. Timmernotar har boserats fram över sjön och virket avvaktade vidare transport via flottningsrännan under det att boserbåten är på väg över den stora sjön för att hämta mera flottningsgods med nästa nota. Och under tiden flottas virket genom den nya rännan. För varje flottningssäsong är det omkring 2 miljoner timmer som passerar flottningsrännan på sin väg ner mot kusten. Flottningsrännan byggdes vid fabrik i färdiga 7 meter långa rändelar som på platsen lades ut efter varandra så att man fick en 650 meter lång ränna. Den visade sig fungera perfekt, liksom alla de andra anordningarna för flottningen som vi inte gått in på i den här filmberättelsen. Men älven nedströms måste som sagt ha sitt vatten. Som kraftverket ännu inte är igång är bottenutskoven öppna och med ett öronbedövande dån vräker sig vattenmassorna ut för älven. Den provisoriska bron som skymtar genom skummet hotar att sköljas bort. Det blir helt andra påfästningar än när den på sin tid användes av den amerikanska armén vid övergången av Ren under det andra världskriget. Vi tar avsked av älven när den för sista gången visar sin vilda skönhet. För hädanefter blir den tvingad att gå under jorden och dra turbiner. När nu bygget hunnit så långt firar Krångede aktiebolag KAB med sina anställda en hejdundrande taklagsfest. Här kommer en bil av en så ålderdomlig modell att den faktiskt väcker ett visst uppseende. Direktionsbil läser vi på skylten. Den unga chauffören öppnar artigt dörren för bolagets verkställande direktör Yngve Holm och överingenjör Albert Öhman. Den unge chauffören av modell anno dazumal visar sig vid närmare besiktning vara Inger Sandström. Gästerna avvaktar nästa punkt på programmet som utgörs av en festlig middag i ett väldigt cirkustält med plats för 800 sittande gäster. Efter middagen blev det tävlingar och lekar i den glada stämningens tecken. Den 4 september 1954 skulle kraftverket invigas. Landshövdingeparet Westström välkomnades av överingenjör Öhman och arbetschef Almgren. Tillsammans med landssekreterare och fru Nilsson går sällskapet upp mot den flaggprydda nya kontorsbyggnaden. Där välkomnade styrelsens ordförande, direktör Kleman, där hälsade och bekantade man sig. Där återfann man general Hägermark i samtal med landshövdingen, byggnadschefen Göransson i Kilforsbygget, direktörerna Arvidsson och Jakobsson, direktörerna Månsson och Malmström, direktörerna Tore Edin och Jonte Hultkrantz. Överingenjör Ahlström träffar Sandvikschefen Forsberg. Så bänkar man sig. Generaldirektör Rusk, vattenrättsdomare Wiklund, borgaråt och fru Agrenius. Landshövdingeparet, general Hägermark, fru Kleman, direktör och fru Joel Larsson och direktör Forsberg. Ordföranden i bolaget, direktör Kleman, välkomnade gästerna och lämnade en orientering om bolagets verksamhet. Därefter höll överingenjör Öhman, som haft huvudansvaret för anläggningen, ett orienterande föredrag om Faxälven och dess flodområde